Hej, välkommen till Nåd och sanning. Kul att se er tillbaka igen. Jag hoppas jag har fått några nya tittare också som har hittat hit till den här kanalen. I det här avsnittet så kommer ni faktiskt att få lära känna mig lite mer. Jag har fått in lite frågor och det här kommer bli så kallad Q&A-video. Jag hoppas att du får lära känna mig lite mer genom det här videoklippet och att du kanske inspireras och motiveras till att fortsätta följa mig, men också kanske att göra någonting du tidigare aldrig har gjort. Och för er som inte känner mig så heter jag Paolo Sabra. Jag är 27 år gammal. Och jag är född och uppväxt i Stockholm i Hallonbergen. Och jag skulle rekommendera att titta på mitt första klipp som jag spelade in på Nåd och sanning. Och idag har det faktiskt gått lite mer än 3 månader sedan jag startade den här kanalen. Och jag har redan över 6000 visningar och nästan 200 prenumeranter här på YouTube. Och jag vill säga ett stort tack till alla er som kommenterar, gillar, delar och prenumererar. Uppskattas enormt mycket. Och nu är det dags för dig att lära känna mig. Vem det är som du lyssnar på i den här YouTube-kanalen. Du kanske har hört mina storytimes och du kanske vet lite grann om vem jag är och du kanske till och med känner mig. Men jag hoppas att du får höra något nytt i det här avsnittet. Jag tycker att vi kör igång direkt med fråga nummer 1. Den här frågan har blivit ställd ganska många gånger de senaste 3 månaderna. Det är många som undrar varför jag bröt med den här YouTube-kanalen. Och för er som kanske har varit inne och läst på min YouTube-sida under fliken om så kan ni se varför. Men anledningen till att jag startat den här YouTube-kanalen är för att jag kände nöd i mitt hjärta att uppmuntra människor genom videoklipp, att motivera människor. Och jag tror verkligen att jag har fått en talang ifrån ovan att tala till människor, att uppmuntra, att inspirera, att få människor att våga göra någonting de aldrig gjort tidigare. Men också få människor att känna att de är älskade. För en tid som denna så är det många personer som jämför sig. Man ser sig alltid liksom ängsligt om till höger och vänster för att kolla hur andra beter sig, hur andra mår, hur andra ser ut, vad de äger och så. För att man själv ska vilja ha det. Men syftet med den här kanalen är att varje person som tittar ska förstå att han och hon är älskad. Precis som den personen är. Att det finns ingenting vi kan göra som får oss att inte vara älskade längre. Och min dröm med den här kanalen är att du ska motiveras och inspireras till att göra nya saker i ditt liv. Till att släppa saker som du inte vill göra och ta dig an nya utmaningar. Ta dig an nya beteenden som du faktiskt vill. Och jag har fått så många uppmuntrande kommentarer, meddelanden under de här 3 månaderna om hur människor faktiskt har blivit uppmuntrade men också blivit inspirerade till att göra saker och ting i deras liv. Och det glädjer mig extremt mycket. Men det var inte heller lätt för mig att börja med den här kanalen. Det var ingenting jag ville göra. Jag vill inte bli en offentlig person. Men jag kände mig så manad på insidan av att starta den här kanalen. Och det som har hänt på så kort tid har verkligen fått mig att inse vilket stort behov det har funnits. Av just den här kanalen med en sån här röst där människor bara får sitta och ta emot en kärlek. Ta emot inspiration, motivation. Och inte behöva jämföra sig med andra människor höger och vänster. Och jag hoppas verkligen att du uppskattar mina videos. Och är det så att du känner att men Paulus kan inte lyfta upp det här ämnet. Vet du vad? Hör av dig till mig. Så se till att jag fixar det. Ja. det är det korta svaret på den frågan. Jag har lärt mig extremt mycket om mig själv sedan jag startade med YouTube. Men också om YouTube. Också allmänt bara om hur det är att vara en YouTuber. Som jag nu också får kalla mig själv som då. Men något jag har lärt mig, jag sa nyss att det är ganska mycket som jag har lärt mig. Men en sak jag har lärt mig om mig själv är att vill man göra någonting man inte gjort tidigare, så behöver man planera in det och avsätta tid för det i sin kalender. Jag sätter in mina lördag förmiddagar eller lördag morgnar till att spela in de här YouTube-kanalerna. För jag vet om jag inte gör detta så kommer inte det bli av. Och det jag har fått lära mig av det är att jag gör bara det som finns i min kalender. Ingenting annat. Det är väldigt sällan jag kommer hit spontant och spelar in mina videoklipp. Utan det är alltid planerat i förväg. Något mer som jag fått lära mig om mig själv är att saker och ting jag har gått igenom. Har inte jag gått igenom bara för att det ska vara liksom det fördolda. Utan jag har fått se att saker och ting jag går igenom kan faktiskt uppmuntra någon annan. De vittnesbörden, saker och ting som har hänt i mitt liv som jag har tagit mig ur ifrån eller varit med om. Kan faktiskt uppmuntra andra människor och ge dem glädje och ge dem inspiration. Så jag faktiskt får lära mig själv även att jag också är väldigt älskad. Jag är mer älskad än jag kanske trodde. Det visste jag redan om även jag startade YouTube-kanalen. Men jag förstår också hur viktig jag är och mitt syfte på den här jorden. Och det är därför jag spelar in de här videoklippen. För att du ska också veta hur viktig du är och att det finns ett syfte med just ditt liv. Att det inte är en slump att du har gått igenom vissa saker i ditt liv. Utan när vi vågar ta fram saker och ting som finns i vårt hjärta som vi kanske har dölt. Eller grejer som vi kanske ångrar. När vi lyfter upp det här så kan vi inspirera andra människor. För vet du vad, du har gått igenom, du är inte ensam om det. Och det är något jag har fått lära mig om mig själv också.
Hur jag börjar min dag är att jag umgås med Gud. För er som inte vet om så jag är troende, jag är kristen sedan 4 år tillbaka. Och det har verkligen förändrat mitt liv. Så det jag väljer att göra är att fortsätta fylla mig från den källan varje morgon. För jag vet om att när jag vaknar upp varje dag är jag som liksom en tom bägare, jag är som ett tomt glas. Och därför väljer jag mig att fylla mig med Gud istället. För när jag pressas, när jag hamnar i situationer i min vardag som jag kanske inte riktigt kan rå för, då kommer kanske frid ut, kärlek. Men om jag inte fyller mig med Gud varje morgon, du vet att det kommer komma frustration, det kommer komma bitterhet, kanske vredesutbrott. Jag kommer inte ha lika mycket tålamod och vet du vad, jag kommer inte vara kärleksfull heller. Så därför måste jag börja med Gud varje morgon. Och därefter äter jag min gröt. Havregrynsgröt med jordnötssmör och lite banan och sen lite kanel och mjölk och sen en kopp kaffe. Men därefter, jag jobbar ju som politisk sekreterare i Sundbyberg stadshus. Och jag har gjort det nu senaste året. Och arbetsdagarna ser väldigt olika ut. Vissa dagar har man många möten, vissa dagar har man inte det. Ibland åker jag ut och besöker olika verksamheter. Ibland åker jag på möten utanför kontoret och möter andra personer inom mitt parti som jag jobbar för. Men annars jobbar jag på dagen. Och sen på eftermiddagarna så är jag också väldigt aktiv eller upptagen eller hur man nu vill uttrycka det. Men på tisdagar så går jag till min wow-grupp som vi kallar den, lite mentorsgrupp. Ett gäng killar där vi hänger, vi umgås, vi fika tillsammans. Och så har vi en av våra ledare som är vår pastor i kyrkan som jag går till, som uppmuntrar oss, som inspirerar oss. Lite grann som jag gör med de här videoklippen faktiskt. Varje tisdag så går jag dit och fyller på mig. Och sen på onsdag öppnar jag upp mitt hem för mina killar som kommer dit. Och då börjar vi också med fika, vi hänger lite lätt. Och så undervisar jag ett kort budskap, jag uppmuntrar dem, jag inspirerar dem. Och vi ber för varandra, vi lyfter upp varandra. För jag har sagt tidigare också i mina videoklipp är att ensam är inte starkast. Utan tillsammans så kan vi hjälpas åt. Du behöver inte vara självständig på egen hand. Du kan lämna det, du behöver inte prestera saker och ting längre. Och därför tycker jag det är så skönt att man har de här grupperna också där man kan få tala. Kvinnor är mycket bättre på att tala om sina känslor så, men vi män, vi gör inte det. Men det är viktigt för oss att vi också öppnar upp vårt hjärta och berättar om saker och ting vi går igenom. Och inte bara, nej men bro, det är lugnt. Bro, hur mår du? Bro, det är chill, det är nice. Bro, jag klarar mig, bro. Bro, behöver hjälp? Nej, man, jag klarar mig, bro. Det är chill. Liksom, så här. Oavsett vad som har hänt. Liksom, har män fått coronavirus, då kommer de säga, bro, det är chill, man. Det är chill, jag klarar mig, bro. Bro, det är chill, liksom, så här. Eller har man varit med någon bilkrock, bro. Bro, det är okej, jag behöver inte hjälp. Bro. Nej, ring inte ambulansen, bro, jag klarar mig. Den här mentaliteten måste vi män bara släppa. Ibland behöver vi lära oss av kvinnor också. De är duktiga på att prata. Kanske lite för mycket ibland, men vi behöver ändå diskutera om våra känslor, vad vi går igenom och lyfta upp varandra. Så det här gör jag varje onsdag kväll. Ibland har jag också kvällsmöte med mitt parti. Jag sitter också i olika nämnder där vi har möten ibland på eftermiddagarna. Fredagar är oftast i min församling där vi har kvällsmöten och det är ungefär 300-500 främst ungdomar som kommer, men också människor i alla olika åldrar. Och sen lördagar är min så kallad vilodag där jag försöker umgås med nära och kära, ut och träna, ta en promenad, spela in de här videoklippen. Och sen söndagar, från att jag vaknar till morgon, så är det kyrkan på dagen. Väldigt mycket kyrkan hjälper till där, i och med att jag också är en ledare. Och jag och min fru också ansvariga för söndagsskola. Och vi har ungefär 100 barn som kommer varje söndag. Och vi har ett ledarteam som är ungefär 70 stycken som vi ansvarar för. Så det är ganska stort arbete. Och när jag kommer hem på kvällen, vad gör jag då? Jag äter middag. Jag och min fru, den som kommer hem först av mig och min fru, den som lagar maten. Och så äter vi och så umgås vi på kvällen tillsammans och kanske planerar för saker och ting vi ska göra. Det finns jättemycket som jag älskar med min fru. Hon är helt underbar. Hon är verkligen en gåva från Gud på riktigt. Jag förtjänar inte henne. Hon är mer än vad jag liksom någonsin kunnat ana. Men det jag kanske älskar mest med henne är att hon alltid gör sitt yttersta för att få mig att må bra. Hon gör sitt yttersta för att få mig att känna mig älskad, uppskattad och känna att jag betyder någonting. Och hon är alltid där för mig, hon backar upp mig allt jag gör, uppmuntrar mig hela tiden. När det kommer till den här YouTube-kanalen, när det kommer till liksom mitt politiska arbete, till mitt ledarskap i församlingen, till mina privata relationer. I allt jag gör så hon alltid där och uppmuntrar mig. Och hon också är den som ser till att jag liksom håller mig på min bana också. Om jag liksom skulle hamna utanför min bana så knuffar hon tillbaka mig. Liksom. Jag är verkligen välsignad. Ja, Gloria är verkligen en gåva från ovan. Och den här ringen är verkligen en symbol på hans trofasthet. Det var inte lätt för oss i början, men vi är här och vi kan inte ens förklara hur tacksamma vi är. Saker och ting som har hänt i vår liv, i våra familjers liv, genom vårt äktenskap. Det är en helt annan video.
Det finns fler låter som inte jag kan tröttna på. Ain't nobody stopping the shine. They tryna break me, tryna take me, yo, but I get Jesus on my... Jag ska se om jag kan hitta någon här. Won't he do it, Corey Hawthorne. Yes, I can't even know my life. Nu kommer bästa delen. Won't he do it med Corey Hawthorne. Jag tror det var min syra som visade mig den här låten för kanske 2 år sedan. Won't he do it, he said he would. Fight your battles for you, they gon' wonder how you sleep at night. Won't he do it. Och det är en banger. I just call Jesus my friend. Give me back in line one more time, 'cause he's always listening. Jag kan inte tröttna på den låten. Det är nice hype, det är nice mode, men texten är också helt otrolig. Check it out. 2018 så kände jag mig manad att kliva in i politiken. Och jag har inte haft något med politik att göra överhuvudtaget tidigare. Och jag känner att ska jag påbörja någonting, då vill jag sikta till det allra högsta. Och då tänkte jag, okej, men ska jag hoppa in i politiken, då vill jag bli statsminister. Så min dröm var att bli statsminister 2022. Och som 2 år är det 2022. Så min dröm om 2 år är att jag ska bli statsminister för det här landet. Hur det ska ske, jag vet inte. Men won't he do it? Vi får se. Jag kommer göra min grej och så får vi se vad han har för planer för mig. Men det är vad jag drömmer om i alla fall. Om 5 år så ser jag mig som en etablerad politiker i landet. Och jag är helt övertygad om att nåd och sanning kommer ha nått in i varje svensk mobiltelefon, varje svensk hem, varje svensk hjärta. Och jag är övertygad om att nåd och sanning kommer bli ännu större än vad det är idag. Troligtvis så har jag och min fru 1, 2, kanske 3 barn, vi får se. Hon vill ha 4, men vi får se hur många Gud vill ge oss. Och nu är jag väldigt rak och personlig med dig. För jag vet att man måste våga drömma stort. Du kanske garvor tycker Paulus, han överdriver, han har gått över gränsen. Vadå, statsminister, vad tror han? Han har inte sin utbildning inom politiken. Men jag tror snabbt att man måste våga drömma. Man måste våga visualisera och tala ut det man vill ha. Om du inte kommer drömma stort, vet du vad? Du kommer inte göra stora saker i ditt liv. Om du vågar drömma större, alltså utöver dina begränsningar och liksom på vad du kan och inte kan göra, vet du vad? Du kommer göra storverk på den här jorden. Först och främst, jag är ingen läkare, utan jag tror på att vi ska respektera Folkhälsomyndigheten som uttalar sig om det här coronaviruset och att vi ska lyssna på de åtgärderna som de anser att vi som bor i Sverige bör göra. Men ska jag vara personlig så tycker jag att det har varit en överdrift. Jag tycker att människor har varit för hysteriska här i Sverige. Men jag tror att det här också har väckt människor och gett människor en tankeställare. För Sverige, vi är väldigt trygga. Vi är väldigt bekväma där. Vi är inte mycket som händer i vårt land. Det har varit 400 år sedan vi var i krig eller liknande situationer. Men jag tror att det här kan ge svensken ett medlidande för de människor som är i nöd. Jag tror vi kan få större förståelse för de människor som bland annat är på flykt från andra länder. För ska vi vara helt ärliga, människor flyr inte och lämnar sina hem som de har liksom bott och växt upp i för att komma till Europa och till Sverige för att de tycker att här kan jag ha det bättre. Nej, utan de flyr på grund av krig. De flyr eftersom att systemet inte funkar. Den här senaste veckan har vi sett hur coronan liksom stängt ner hela vår samhällsapparat. Jag var inne och handlade på Willys igår faktiskt och det var tomt på vissa hyllor. Det fanns ingen pasta, ingen ris, det fanns ingen konserver. Min havregrynsgröt var slut. Det var till och med slut. Det fanns ingen papper, toapapper, så fick gå till Lidl och köpa toapapper. Jag tycker det är överdrivet, men samtidigt så har jag också full respekt för de som är oroliga. Jag har full respekt för de som väljer att hamstra, men jag personligen, jag är inte så orolig. Jag är inte rädd för döden längre, men samtidigt så har vi också fått höra att det här inte kommer att döda sådana som mig. Det vill säga en ung, frisk person. Men var på din vakt, hjälp människor runt omkring dig. Se till att du inte kanske besöker dina äldre, mor och farföräldrar. Och är du sjuk, var hemma. Inte för kanske din skull, men för människor som är de här riskgrupperna. Och som troende så tror jag att Gud kommer att bevara mig. Jag tror att jag är under hans beskydd, att jag kan vila under hans vingar. Och det kommer låta helt fånigt för dig som inte tror, men det här är min inre övertygelse. Men det var mina korta synpunkter om coronaviruset. Hoppas du känner att du fick lära känna mig lite grann. Tack för att du tog din tid att titta. Och som sagt, glöm inte att gilla, dela, kommentera. Och se till att du prenumererar på min kanal. Gud välsigna dig och ha en fortsatt trevlig kväll.